sen jag var liten, liten nyfödd. Men du vet, Kai, Shulai. Några ord från dig, Kai, innan vi drar igång det hela. Det känns jävligt bra alltså. Jag känner att mustaschen och håret passar bra i munkorna. Det är jävligt bra det här. Hur känns det med att ha ett av dina största fans att framträda med? Det slår mig där nog ett tag att man även har år till kommen. Men det känns fint att bli Asian så här 30 år senare. Då ska vi dra igång direkt och vi börjar med att ni får dra en titel. Text av JC. Va? Är klädfilman här? Vi fick inte göra smygreklam. Trump och hans vänner önskar god jul. Det blir en Charleston! Så vi kan få mikrofonen här också. Alla firar julen 25 december. Vad konstigt! Men där händer också något annat just nu. Vi har en ny president. Twitter också. Ja, det gör man. Det är väldigt bra. Tack.